Hej och välkomna till Emils Teknikguide, avsnitt 1. Börja med att öppna sökrutan i Windows och skriva in diskrensning. På engelska heter den disk cleanup. Öppna programmet. Välj sedan din hårddisk som är för Windows, ofta C-disken. Tryck OK. Vänta tills den laddar upp. Sen markerar man alla rutor i alla kryssrutor, för det är onödiga filer som inte behövs vara kvar. Trycker man sen på OK och sen rensar den upp. Detta kan göra mycket för din dator. Nästa steg. Sök rutan. Sök efter defragmentera. Detta är som att ungefär städa i en bokhylla. Man sorterar och gör så att filerna blir snabba och lättåtkomliga genom att trycka på optimera. Som ni ser så kör den och puff, klart! Så optimerar man hårddisken. Nästa steg, ta upp en webbläsare. Sök på Google CC Liner. Och sedan längst ner på sidan, välj Free Download. Längst ner på sidan igen, Free Download. Och spara filen som kommer upp. Hamnar upp i ert högra vänstra hörn. Trycker ni där för att installera. Välj ja. Sen kan man välja om man vill ha genvägar och inte. Jag brukar inte vilja ha. Sen install. Sen är det dags att starta. Här ser ni en lista av olika grejer man kan fylla i, men jag brukar rekommendera standard. Och sen finns det för applikationer också. Så kör vi starta städning. Detta tar bort jättemycket filer ibland som lagras när man är ute och surfar och så. Nästa steg. Register. Sök efter problem. Inte alltid det finns problem, men ibland finns det. Inga problem. Detta var allt för idag. Enkla och snabba tips för att snabba upp datorn. Hoppas vi ses nästa gång. Hej!